Välkommen tillbaka. Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. I den här videon ska vi lära oss 50 grundläggande meningar som är bland de mest använda i vardagen. Varje mening kommer att upprepas 2 gånger, första gången långsamt och andra gången i normal hastighet. Efter varje 10 meningar kommer det att finnas en praktisk övning i uttal och tal. Kom alltid ihåg att du kan spela om videon så många gånger du vill tills du når en nivå av fullständig behärskning. Jag önskar er en lärorik och givande titt. Kan du slänga det där åt mig? Kan du slänga det där åt mig? Kan du släcka lampan? Är du snäll? Kan du släcka lampan? Är du snäll? Grattis till bröllopet. Grattis till bröllopet. Kan du hjälpa mig? Snälla. Kan du hjälpa mig? Snälla. Jag älskar det här stället så mycket. Jag älskar det här stället så mycket. Vad är klockan nu? Vad är klockan nu? Ska vi ta en promenad? Ska vi ta en promenad? Hon är alltid i tid. Hon är alltid i tid. Jag behöver en kopp kaffe. Jag behöver en kopp kaffe. Vädret är fint idag. Vädret är fint idag. Kan du slänga det där åt mig? Kan du slänga det där åt mig? Kan du släcka lampan? Är du snäll? Kan du släcka lampan? Är du snäll? Grattis till bröllopet. Grattis till bröllopet. Kan du hjälpa mig? Snälla. Kan du hjälpa mig? Snälla. Jag älskar det här stället så mycket. Jag älskar det här stället så mycket. Var ligger närmaste affär? Var ligger närmaste affär? Han pratar engelska väldigt bra. Han pratar engelska väldigt bra. Jag ringer dig senare, okej? Jag ringer dig senare, okej? Den här maten smakar verkligen gott. Den här maten smakar verkligen gott. Jag förstår inte den här frågan. Jag förstår inte den här frågan. Vi ses i parken. Vi ses i parken. Kan jag låna din penna? Kan jag låna din penna? Jag känner mig lite trött. Jag känner mig lite trött. Vilken är din favoritfärg? Vilken är din favoritfärg? Filmen var verkligen intressant. Filmen var verkligen intressant. Var ligger närmaste affär? Var ligger närmaste affär? Han pratar engelska väldigt bra. Han pratar engelska väldigt bra. Jag ringer dig senare, okej?
Jag ringer dig senare, okej? Den här maten smakar verkligen gott. Den här maten smakar verkligen gott. Jag förstår inte den här frågan. Jag förstår inte den här frågan. Jag tar den här, tack. Jag tar den här, tack. Gillar du stark mat? Gillar du stark mat? Hon glömde sina nycklar igen. Hon glömde sina nycklar igen. Låt oss prova något nytt idag. Låt oss prova något nytt idag. Jag kan inte hitta min mobil. Jag kan inte hitta min mobil. Han kommer över på middag. Han kommer över på middag. Tåget är försenat. Tåget är försenat. Jag behöver handla mat. Jag behöver handla mat. Kan du upprepa det? Är du snäll? Kan du upprepa det? Är du snäll? Jag är där om 5 minuter. Jag är där om 5 minuter. Jag tar den här, tack. Jag tar den här, tack. Gillar du stark mat? Gillar du stark mat? Hon glömde sina nycklar igen. Hon glömde sina nycklar igen. Låt oss prova något nytt idag. Låt oss prova något nytt idag. Jag kan inte hitta min mobil. Jag kan inte hitta min mobil. Hon har på sig en röd klänning. Hon har på sig en röd klänning. Jag gillar inte den här låten. Jag gillar inte den här låten. Ska vi gå till stranden? Ska vi gå till stranden? Han väntar utanför på dig. Han väntar utanför på dig. Jag betalar för biljetterna. Jag betalar för biljetterna. Har du några planer? Har du några planer? Boken var verkligen lång. Boken var verkligen lång. Jag är inte säker på det. Jag är inte säker på det. Kan vi gå tidigare idag? Kan vi gå tidigare idag? Hon är riktigt bra på att sjunga. Hon är riktigt bra på att sjunga. Hon har på sig en röd klänning. Hon har på sig en röd klänning. Jag gillar inte den här låten. Jag gillar inte den här låten. Ska vi gå till stranden? Ska vi gå till stranden? Han väntar utanför på dig. Han väntar utanför på dig. Jag betalar för biljetterna.
Jag betalar för biljetterna. Jag måste bli klar med det här. Jag måste bli klar med det här. Ska vi beställa pizza ikväll? Ska vi beställa pizza ikväll? Han kommer alltid sent till lektionen. Han kommer alltid sent till lektionen. Jag älskar att lyssna på musik. Jag älskar att lyssna på musik. Vilken är din favoritårstid? Vilken är din favoritårstid? Hunden skäller högt. Hunden skäller högt. Vi ses imorgon då. Vi ses imorgon då. Kan du tända lampan? Kan du tända lampan? Jag ska till gymmet. Jag ska till gymmet. Hon pluggar inför sitt prov. Hon pluggar inför sitt prov. Ska vi ta en kort paus? Ska vi ta en kort paus? Jag måste bli klar med det här. Jag måste bli klar med det här. Ska vi beställa pizza ikväll? Ska vi beställa pizza ikväll? Han kommer alltid sent till lektionen. Han kommer alltid sent till lektionen. Jag älskar att lyssna på musik. Jag älskar att lyssna på musik. Vilken är din favoritårstid? Vilken är din favoritårstid?